kan ganska enkelt gå ut i skogen och ta en titt på naturen där. Men när det gäller undervattensnaturen så är det få av oss som får chansen att bekanta sig med den personligen. Ofta är bilden som förmedlas av Östersjön och dess tillstånd ganska negativ, och det finns det fog för. Men det finns fortfarande olika typer av levande natur som det är värt att värna om under ytan i vårt speciella brackvattenshav. Speciellt för naturen i Östersjön är att här lever sötvattensarter och saltvattensarter sida vid sida och att artantalet är relativt lågt. Många arter lever nära gränsen för vad de tål vad gäller salthalt, och därför kan de vara särskilt känsliga också för små förändringar i sin miljö. Årstidsväxlingarna och istäcke påverkar också naturen under ytan på våra breddgrader. I norra Östersjöns kustvatten finns det flera olika typer av undervattensnatur. Bottentypen, alltså om det är frågan om till exempel sand, lera, sten eller berg, definierar långt vilka arter och hur den natur där kan finnas. En annan avgörande faktor är hur mycket ljus som når botten och ifall ljus räcker till för växters fotosyntes. Vattnets grumlighet avgör hur djupt ljuset kan tränga och alltså hur djupt nere växter av olika slag kan leva. På större djup finns inga växter, men också där lever ett flertal olika ryggradslösa djur. Vissa nyckelarter bildar dihabitat eller samhällen som är nödvändiga för att hela kustekosystemet ska fungera på ett naturligt sätt. Nyckelarterna bildar ofta tredimensionella strukturer som kan fungera som växtunderlag, skydd och föda för en mängd andra arter. Grunda vind- och vågskyddade områden i Östersjön har ofta mjuka sedimentbottnar och relativt rikligt med vegetation. Och bland de här växterna så finns det gott om djur. Det kan vara snäckor, musslor, insektslarver eller kräftdjur. Och sen brukar det ofta vara rikligt med fisk, framförallt mörtfiskar, men även gädda och abborre. Det finns bland annat de ovanliga algerna, kransalger, där det finns rödlistade arter, det vill säga ganska ovanliga arter som är hotade. De här vikarna förändras ganska mycket under året. På vintern är det inte speciellt mycket växtlighet. Och sen så kommer det mer och mer under säsongen. Och växtligheten är som rikast någon gång i augusti. Hoten mot de här habitaten är ju övergödning. Och sen så är det även anläggning av marinor och båttrafik och farleder som förändrar växtligheten och även leder till förändringar i fisksammansättning. Det är viktigt för fiskens lek att de här områdena inte muddras, för det är viktigt att de har ett begränsat vattenutbyte med omgivande vatten. Om det finns någon form av undervattenströskel till de här vikarna så värms vattnet upp tidigt på våren, och det gynnar leken. De här områdena är viktiga dels för att de fungerar som filter när avrinning från land når de här miljöerna innan vattnet sen kommer vidare till ut i havet. Och då kan växtligheten här suga upp en del av de näringsämnen som kommer från land. Man kan se att en sån här miljö mår bra om det är klart vatten och de har en rik växtlighet och en hel del fisk. Vad vi gör idag, så det är det att vi har packat nu först sakerna i bilen och sen i båten och är på väg ut för att dyka. Så vi ska göra åtminstone ett par dyklinjer och kolla vad vi hittar där under vattnet. Nå, om man är ute och dyker eller snorklar till exempel i skärgårdshavet i Finland eller i Stockholms skärgård, så finns det oftast ganska fina sandbottnar, även om de är en marginal miljö. Men dyker man lite djupare längs en sandbotten så stöter man ganska fort på en sån här vajande, vacker, grön äng full med fröväxter. Ofta ska man se spiggstim och kanske ett stim av kusttobis och någon abborre som är inne och äter och så vidare. Så det är en väldigt sån här
lugn och vacker miljö med vajande långt gräs, kanske halv meter högt gräs. Och den förekommer från cirka 2 meter ner till 5-6 meters djup, en sån här äng. Ålgräsängar är ju miljöer som domineras av en art, ålgräset Zostera marina. I norra Östersjön så växer den tillsammans med andra fröväxtarter. Och den har ju en väldigt rik fauna. Den är ju otroligt viktig för små ryggraslösa djur som i sin tur är jätteviktiga för små fisk som igen är viktig för större fisk. Om man simmar genom en sån äng så ser man en massa små betande snäckor på bladen där simmar kräftdjur. Nålfiskar är väldigt karakteristiska för de här miljöerna. Förlorar vi ålgräset så förlorar vi också de här nålfiskarna. Sen finns det en väldigt rik fauna som vi inte ser, som finns inne i sedimentet bland rötterna. Och de här miljöerna är så tillvida intressanta i norra Östersjön i våra skärgårdsområden att de finns så uttryckligt tydligt enbart på sandbottnar, öppna exponerade sandbottnar. I norra Östersjön kan de här största ängarna kanske bli 15-20 hektar stora och i södra Östersjön långt större. En annan sak som är oerhört viktig i vårt norra Östersjöns unika system är att vi arbetar alltså med ålgräs som är genetiskt unikt för norra Östersjön. Och det betyder det att en hel äng kan vara en enda gammal klon som har vuxit där i 1000, 1200, 1300 år. Och det här är någonting som måste absolut beaktas i förvaltning. I havet är det väldigt vanligt att ängen har en fläckvis utbredning till exempel. Den forskning vi har gjort där man undersöker betydelsen av hur sådana små fragment av ålgräs ser ut, hur de fungerar, vilken djur som lever i dem, visar ganska entydigt på faktiskt att små ålgräsfläckar eller bestånd har en precis lika stor roll som ett stort. Det är väldigt, väldigt viktigt att komma ihåg i förvaltningen att även om vi har ett fläckvis förekomst så den ska också bevaras. Ålgräset kan binda kol och på det sättet motverka eller åtminstone fördröja växthuseffekten. Så de är viktiga kolsänkor, de är viktiga för näringsomsättning och de är viktiga som filter mellan land och hav. Så att de gör en hel rad ekosystemtjänster för oss. Här behövs nog mycket mer effektivare förvaltningsåtgärder. Ålgräs är ju inkluderat i en hel del program som rödlistad art. Den finns inom naturaområden, den ingår i vattendirektivet. Men trots det har inte forskarna fått kläm på varför den förlorar den i så stor utsträckning varje år. Så att uppenbarligen är skyddet inte riktigt effektivt. De ska nu åka ut och lägga ut en 100 meter lång linje som de lägger ut från stranden ut mot havet. Och sen kommer de att hoppa i vattnet och börja dyka från stranden och kolla var 50 meter, vad det växer där och vad som lever där. Och så fortsätter de så långt ut tills vegetationen tar slut. Vi ska komma ihåg att mjukbottnar överlag så är kanske världens mest utspridda habitat. Att ungefär 70% av vår glob täckt av hav och ungefär lika mycket som är mjukbottnar. Så också i Östersjön så är mjukbottnar väldigt, väldigt viktiga och väldigt utspridda. Vi har en massa maskar och musslor och kräftdjur och sånt som bökar omkring i sedimentet. Man kanske har en väldigt enkel lerbottens yta eller man har en sandyta och så tycker man att ja, det ser ju fint ut så här, men man ser ju inte så mycket djur. Och poängen är ju den att de djur som finns där, de är ju nedgrävda i det här sedimentet. Lite som i dagmaskar i en kompost eller i en trädgård eller någonting. Och det här, och de uppfyller en jätteviktig roll i och med det att de det här på sätt och vis fungerar som så att säga havets eget reningsverk. Alla de här organismerna, så de är också viktiga för många fiskarter. Så de utgör liksom en del av den här näringskedjan. Många plattfiskar, flundran, äter bottenlevande djur, men också sen braxen och mört och sånt äter också. Om det är så att man inte har djur i de här bottnarna, så då finns det inte heller en syresättning av de här bottnarna. Vi har ju ett problem med övergödning i Östersjön och det har visat sig att då vi har de här organismerna där, ett friskt bottenfaunasamhälle, så bidrar de till att binda väldigt mycket näringsämne. Så att om vi kan se till att vi har ett levande bottendjursamhälle till exempel, så bidrar de hemskt mycket som vi annars måste betala för.
Jag skulle säga att de är hotade av den orsaken att syrebristen till exempel är så utbredd. Vi har en yta som motsvarar ungefär mellan 40 000 och 70 000 kvadratkilometer, som alltså är betydligt större än Danmarks hela yta, som är mer eller mindre en ekologisk öken. Det där med syrebrist och övergödningens effekter, så ser man också kustnära på hemskt många ställen. Men att sen vet vi också det att havet har en otrolig förmåga att återhämta sig, så att om vi skrider till åtgärder och vi lyckas minska på närsaltsutsläppen, så är det också så att det här systemet kan återhämta sig väldigt snabbt. Så nu har vi två dykare i vattnet, Sirja och Raisa, som gör en av de här linjerna där vi kollar vad det växer på olika avstånd från stranden och på olika djup. Så har vi båten som jag kommer ut med, som står i bakgrunden, och där är Jannika nu som dykvakt. Tuollaisen luonnontilaisen runsaan rakkolevän vyöhykkeen tunnistaa siitä, että kun rannalta katselee tyynenä päivänä kohti vettä, niin rakkolevän vyöhyke jatkuu yhtenäisenä silmän kantamattomia siinä syvyyssuunnassa. Se on yksi niistä harvoista kivikkorantojen lajeista, joka on monivuotinen. Se on siis läsnä vuoden ympäri. Se muodostaa myös samalla vahvan kolmiulotteisen rakenteen, joka paitsi tarjoaa ravintokohteita monenlaisille eläimille, niin tarjoaa myös suojaa saalistajilta. Ja kun siellä on näitä monenlaisia selkärangattomia, myös niiden pedot, lähinnä kalat, tulee mielellään rakkolevävyöhykkeeseen. Pohjoinen Itämeri on rakkolevälle tämmöistä marginaalista levinneisyysaluetta, eli suolapitoisuus jo nykyisellään muodostaa rakkolevälle rajan Pohjanlahdella ja myöskin tuolla Suomenlahden itälaidassa. Suurimmat muutokset liittyy just tähän rehevöitymiseen ja siihen, että tämä rakkolevävyöhykkeen alaraja on noussut lähemmäksi pintaa. 50 vuodessa alaraja on siirtynyt 3 metriä ylöspäin. Ja tämä, että vyöhykkeestä tulee pienialainen ja tämän pinnan lähelle keskittyvä, niin se tietysti altistaa tämän jäljellä olevan vyöhykkeen erilaisille luonnollisille häiriötekijöille, myrskyille, etenkin jään ja jään lähdön aiheuttamalle raavinnalle. Mikään laji täällä Itämeressä ei vaikuttaisi olevan riippuvainen sen rakkolevän olemassaolosta. Mutta näillä paikoilla, joista rakkolevän vyöhyke puuttuu, niin selkärangattomien eläinten yhteisö on vähän lukuisempi ja se yhteisörakenne on erilainen. Eli siellä on tämmöisiä rakenteellisia ja määrällisiä muutoksia selkärankaisyhteisössä. Ja tietysti voi ajatella, että tämä selkärankaisten määrä esimerkiksi heijastuu kalojen ravintotilanteeseen. För tillfället har vi ganska bra information om naturen på land och vet allt möjligt om naturvärdena på land och kan ta hänsyn till dem i alla möjliga olika sammanhang. Men under vattnet så vet vi inte vad det finns. Att det, man ser ju det ofta som en blå yta så här. Och så vet man inte riktigt vad det finns där under. Men naturen där under varierar också jättemycket. Rakkolevävyöhykkeen alapuolella rannalla kasvaa paikoittain punalevävyöhyke, joka muodostuu monivuotisista lajeista, kuten esimerkiksi haarukkalevä. Siellä on ruskehtavia lajeja, hyvin usein ihan kirkkaan punaisiakin levälajeja. Voi olla joskus vaikeaa sanoa, että onko se sinisimpukkayhteisö vai punalevä-yhteisö. Punalevävyöhykkeessä, niin siellähän on paljon niitä selkärangattomia eläimiä, kuten esimerkiksi leväsiiroja ja erilaisia kotiloita ja kalanpoikasiakin liikkuu. Eli ehkä eliöstöltään rikkaimmat punalevävyöhykkeet on sellaisia, missä on paljon sinisimpukkaakin mukana. Et sitten jos ilmastonmuutoksen seurauksena punalevät ja rakkolevä ja sinisimpukka täältä häviää, niin kyllähän se vaikuttaa monien lajien elinympäristöön ja sitten ravinnon käyttöön ja myöskin suojapaikkojen olemassaoloon. Det här är det kamerasystem som vi använder när vi filmar. Och själva kameran så finns inne i ett så här skyddande rör och det är alltså egentligen en helt vanlig övervakningskamera som då är vattentät.
Blåmusslan är en av de vanligaste organismerna som förekommer på klippiga botten. Och de förekommer i ofantliga mängder, det kan finnas upp till 100 000 individer per kvadratmeter. Blåmusslan trivs i ytterskärgården främst och klippstränder huvudsakligen. Från vattenytan ner till ungefär 30 meters djup. Blåmusslan utbredningen är sådan att de större individerna förekommer längre ned för att vågkraften är mindre där. Regionalt så förekommer blåmusslan längs hela den finska kusten egentligen, förutom i norra delen av Bottenhavet och inte heller i östra finska viken där för låg salthalt. Blåmusslan bildar ett habitat för flera ryggradslösa djur i Östersjön och den vägen så kan de också förekomma på de här ganska stressfulla miljöerna som inte har egentligen några andra strukturer än blåmusslan. Den är flera arters primärföda, till exempel ejder, mört och flundra som linnar sig på blåmusslor. Strömmingen äter blåmusslans yngel och siken har man kunnat påvisa att äta mycket blåmusslor. Havsörningen äter igen ejder så att det blir ett lång näringsväv där blåmusslan på ett annat sätt är inblandad. En genomsnittsblåmussla på ungefär 2 centimeter så beräknas filtrera ungefär 2 liter vatten i timmen. Man har beräknat att hela Östersjöns vattenmängd filtreras genom blåmusslorna per år. Genom att blåmusslan filtrerar vatten så binder den näringsämnen från vattnet, plankton och också bakterier och organiskt material. I Östersjön så är det största hotet nedgången salthalt. Om salthalten sjunker så då kommer också blåmusslan att försvinna. Övergödning påverkar blåmusslan på det viset att den har svårt att fästa sig vid substrat som är övergödda. Men sen också på det viset att trådalger så bildar ofta täta mattor på de här blåmusslorna och den vägen så hindrar deras filtrering. Om blåmusslan eller dess habitat försvinner så kommer det att ha stora effekter på hela Östersjö-ekosystemet. I och med att den är så pass central för Östersjön så leder det till också att den får följverkningar på andra organismens utbredning och förekomst. Vi vet fortfarande väldigt lite om vad som finns under ytan och hur allmänt de olika typerna av habitat förekommer. För att också kommande generationer ska kunna njuta av en levande kust och skärgård bör vi i förvaltningen av våra kustområden också beakta undervattensnaturen. Och för att det här ska vara möjligt behövs mer kunskap om naturen under havsytan.